stora mästarna Djurgården. Tycker du att det finns några skillnader? Ja, jo, det är klart. Det kommer mycket press med det här laget. För ett ledningsmål i ett sent skede. Det är Klasen som sätter pucken i mål. Jo, när de kommer i massor så är de helt oslagbara. Så att det kommer bli bra tryck där borta då. Away on the juniors. Bam bam, mon sas basi sur mon lit à bouffer sa langue en buvant trop mon whisky. Quant à moi, peu dormi. Djurgården tog sig hit och bjöd på en sjukt skön stämning. Och de håller på än. Som är magiska. Lis kommer in till den där gymnasiet. Olle Lis kvitterar till 2-2. Hyllning. Han kliver på, tar till skottet, sätter passningen istället. Och Delius hittar rätt och 2-1. Han var med ner och sätta press också, så vi är inbo. Så jävla skönt att slå packet. Och det är turen Berglund i mål! Årets järnkamin 2022-2023, Marcus Kryger!